det var ju inte det ni ville höra, utan ni ville höra att den här duetten, det här fina upplägget, att det skulle komma in någon fantastisk sångerska och sjunga duett, att det var så på riktigt. För det var det, för nu blir det en fantastisk sångerska som kommer in och sjunger en riktig duett. Och jag gissar att jag inte kan få jobb som konferensier med det här, med den här presentationen. Men vi har stått och tagit varandra på rumpan där utanför för att ägga upp oss inför det här. Så jag hoppas att ni ger en stor varm applåd till Sanna Karlstedt. Johan Johansson med oss på bas för att göra det hela extra saftigt. Älskling, är du lite kåt i alla fall? Ja. Super kåt. Thank you. Okej. Det är en kärlekssång som vi ska sjunga. Det var jättefint. Jag ser, efter den här kärlekssången så kommer det vara en paus på 10 minuter. Det behöver vi. Ja. Jag vill sluta gå som katt och gröt och säga som det är. Jag vill trä dig som en hatt på den vi kallar skallepär. Jag vill pensla på pistillen, jag vill hyra ditt garage. Jag vill presentera lillen för din syster med en mustasch, för att sen få skaka tass med dina spenar, om du fattar vad jag menar. Jag vill gärna klämma fast ett enigt barn i dubbelhet. Jag vill sabba brevinkastet med ditt skrymmande paket. Jag vill vara din depå och Ekströms vispade barson. Jag vill klämma som trikor om din nakna Peterpan. Jag vill utvärdera nya OS-grenar, om du fattar vad jag menar. Jag vill panta vid maskinen, jag vill vara din finska vik. Jag vill hitta rätt på grinen och sen ge ditt djur panik. Jag vill prassla runt i snåren så du skenar, om du fattar vad jag menar. Jag vill borra tag på strumpan, tjäna smör och kroka mask, grädda limpan, öppna skumpan, skära fisk och rensa vask. Jag vill mata Sarlaks mun på Tatooine med Boba Fett. Jag vill utsätta min hund för cirka 40 graders tvätt. Jag vill ha vinyl kväll med träd, gräs och stenar, om du fattar vad jag menar. Jag vill ha himmelens gruva och Hallandsås och vill jag ge dig knubbsatt snuva tills min ljudform fylls med tän. Jag vill vara din Assange, min obskyra ambassad. Vad fan sjunger jag nu? Jag blev lite kåt och van. Jag vill utforska nya OS-grenar, om du fattar vad jag menar. Jag vill dra och göra grejer, han spyr i ditt buskage. Jag vill ge dig tubeiders kaviarsmassage. Jag vill kväva Marcus Biro i din dårhuspaviljong, om du fattar. Kan vi knulla